Hej, jag heter Jenny Hansson och har vunnit Vasaloppet. Kör för Team Xspirit. Jag tänkte ge er lite tips på hur ni kan komma igång med träningen på ett bra sätt. Och ett av tipsen är att börja på rätt nivå. Så att man startar upp och går ifall man inte har jättebra kondition. Och sen lägger in lite löpsekvenser vart efter. Så man kan promenera 5 minuter och springa 5 minuter och promenera 5 minuter. Så gör man så en halvtimme. Ett annat bra tips är att ha en pulsklocka och bra träningskläder. Ju bättre utrustad man är, desto roligare blir det att träna. Träningen är den viktigaste träningen för oss skidåkare, för det är då vi lägger basen inför vintern. Så vi tränar som mest under sommaren och jag ligger på perioder, alltså 4 veckors perioder, tränar ungefär 75 timmar. Och lägerverksamheten drar vi igång med i augusti. Så från augusti så är jag på läger ungefär 10 dagar per månad. Och första lägret är vi i Torsby. Andra lägret kommer vi åka upp på höjd i Andermatt, Schweiz. Och sen tredje lägret så ligger vi i Ramsau, också på höjd. Och där passar vi på att åka lite skidor. Annars så är det mycket löpning och väldigt mycket rullskidor också som vi kör. Mina mål inför sommaren är att köra hårt på Salomon Trail Tour-tävlingarna. Och det är ett bra komplement för mig inför min vintersäsong. Så jag försöker att springa så mycket som möjligt och försöker att få in en löptävling per 2 veckor för att få rätt träning inför vinterperioden. Förutsättningen för vintern det är att försvara Vasaloppssegern och vinna Ski Classic. Hur man förbereder sig inför ett lopp. Och om jag ska springa ett 10-12 kilometers lopp eller ett lopp under en timme så behöver jag inte kostuppladda inför det loppet. Men däremot så försöker jag att äta ett mål mat ungefär 3 timmar innan start. Och så brukar jag försöka lägga till en banan eller en liten smörgås 2 timmar innan start och dricka mycket hela vägen in mot start. Och under loppet så försöker jag att dricka var 20:e minut ungefär, så är det 10 km lopp så dricker jag en gång 1,5 till 2 dl vätska. Om jag ska köra ett längre lopp upp mot ett maraton så försöker jag kostladda inför loppet och det innebär att jag äter mer kolhydrater än jag normalt sett gör och försöker ha välkomponerade måltider flera dagar i följd. Och när jag kolhydratladdar så binder en hel del vätska så jag dricker extra mycket sportdryck. Svag sportdryck brukar jag dricka för att få in mig i salterna och inte bara vatten. Och under ett långlopp så dricker jag var 20:e minut och då är det sportdryck. Och jag tar även tillsatser med gel och liquid och salttabletter och bars under ett längre lopp. Ungefär en gång i timmen. Efter att ha genomfört en tävling så försöker jag påskynda återhämtningsprocessen. Med hjälp av att ta en återhämtningsdryck som innehåller både salt, kolhydrater och proteiner. Och detsamma gäller oavsett om jag har gjort en distans på 1 mil eller 1 timme. Eller om jag kör en maratondistans så försöker jag alltid stoppa in mig i vätska direkt.